Varmt välkomna ska ni vara till Linköping den här lördags eftermiddagen då det vankas match i herrarnas superliga mellan hemmalaget Linköping och gästande Dalen. Kliver på och försöker störa upp spelet och här har vi ett jätteläge, där har vi väl 1-0, det har vi, det är Ola Abrahamsson, nej det är inte mål, Abrahamsson är tvärsäker att den är inne, men Alm bak till Aldib. Hittar man yta här på bortet. Där kommer 1-0 istället och det är den här gången är det mål. Ola Abrahamsson 1-0 för Linköping. Täcker undan och tar in bollen för sitt Linköping. Och då har vi straff dömt starkt utav Palmén där som trycker sig förbi. Straff alltså, det är Josef Rypar mot Anton Grönlund. Ja, fin räddning utav Grönlund som hänger kvar med benet där när Rypa letar luckan mellan benen. Lindqvist till Jendrichak, här uppstår läge Eldholm och det är farlig styrning mot eget mål. Söderling fångar upp i sarghörnet, Söderling håller i och där är vi 2-0. Kevin Söderling hittar luckan bakom Anton Grönlund. Dalen här inledningsvis, Omar Ahmad Aldib som kliver fram och då uppstår läge Alexander Hedlund. Utnyttjar misstaget i Linköpings försvar. Man får en smakstart. Det är 23 sekunder in här i andra perioden. Så har man försvar från Dalens sida. Omställningsläge. Då kommer man ifrån och det är Wiklund. Och då har vi väl vaktande utvisning här. Det är straff. Och det är karriären. Och det är distinkt, det är 2-0, Alexander Hedlund utjämnar 2-2 på straff. Farlig styrning, men här då Abrahamsson försöker hitta fram till Aldib som fel och kommer Forslund. Och där har vi 3-2 för Dalen. Fin brytning och omställning och då har Dalen vänt Felix Forslund. En tryckare från Wiklund på Fox som då kollar balansen. Simon Palmén och där kommer kvitteringen. Simon Palmén tillsammans med Norlander där som har kommit in där längst fram. In med till Söderling och där kommer målet till slut. Han får slå en, två, tre gånger Kevin Söderling som gör sitt andra mål för matchen. Han gör det powerplay. Poäng. Fem raka matcher. Rypar, slarvar och då kommer kvitteringen. Det är nummer 29, Carl From, som utnyttjade misstaget till 4-4 för Dalen. Till Filip Fox, går runt egen målbur. Kan man över och det är fint spelat. Det är Ahmad Aldib till Melker Hemmingberg som också han får göra mål i den här matchen. Vi har 5-4, 4-0-9 in och det är Simon Palmén. Detta sätt. Karlsson missar, då kommer From för sitt andra mål och han hittar bort krysset. Vi har 5-5, 17-32. Det är Karl From som gör sitt andra mål. Bur ner i sarghörnet. Yta för Åkerlund, har Forslund på bort. Avslutet, där kommer det till slut. Forslund backar ur, tittar upp mot hemmapubliken, firar. Med 21 sekunder kvar så avgör Dalen Felix Forslund, tvåmålsskytt, matchens lirare. Och man plockar med sig två blytunga poäng här i bortamötet mot Linköping. Ha en fortsatt fin lördagkväll så är vi på återhörande framöver. Tack och hej!